Det här är film nummer 4 och den handlar om perfektionism. Visst finns det människor som är superperfektionistiska, men de flesta av oss har ändå ett visst mått av perfektionism. Vi har något område där vi verkligen vill att allting ska vara perfekt. Och oftast är det just det som vi brinner för, just det som vi vill göra. Där måste allting bli perfekt. Men som jag säger, det är inte lätt att vara perfekt. Men det är ännu svårare att vara sig själv. Hur många möjligheter har du gått miste om? Därför att du visste att det inte skulle bli perfekt. Hur många chanser har du låtit segla förbi för att jag vet inte hur jag gör så jag låter bli. Eller tänk om det blir fel, eller tänk om det inte blir perfekt. Perfektionism är en gisslan, jag vet verkligen det. De första 30 åren av mitt liv så försökte jag göra allting perfekt. Ända tills kaboom! Jag satt där som ett takras och det gick inte längre. Och jag insåg att perfekt finns inte. Bra finns, man kan göra riktigt, riktigt bra. Men väldigt ofta så får man, för att ta sig framåt, åtminstone i början, bara vara nöjd med att det är bra nog. Man måste börja, man måste lära och man kommer att göra fel, man kommer att misslyckas. Det är en del av hela processen. Men om man sitter och väntar på att allting ska bli perfekt, ja då kommer det aldrig att hända. Man tar sig inte någonstans, man fastnar. Så den här filmen så ska vi börja jobba på att släppa den här känslan av att det måste bli perfekt. För du vet, det är ingen som är så hård mot dig som du själv är. Alla andra har överseende med dina fel och brister förutom du själv. Så tänk på någonting som du vet att du ska göra, som du vet att du borde göra, som du vill göra framöver, men som är lite svårt för du vet inte hur och du vet att det kommer inte att bli perfekt och det finns en risk att det kommer att misslyckas. För ingenting är ju säkert, eller hur? Det kommer inte att bli perfekt. Du måste lära dig, du måste träna. Och det känns svårt. Det kan gärna kännas så här i maggropen att det kommer inte att bli perfekt. Så ta fram den här känslan och så knackar vi på den. Och som alltid, använd gärna dina egna ord om du tycker de passar bättre. Jag vet att jag borde göra det här. Jag vet att jag måste göra det här. Jag vet att det är det här jag ska göra. Men det kommer inte att bli perfekt. Och det finns faktiskt en risk att jag kommer misslyckas. Eller att det kommer att se amatörsmässigt ut. Det kommer bli halvdant. Så där. Kanske inte andra kommer att märka det. Men jag vet. Det kommer inte att bli perfekt. Och jag vill så gärna att det här ska bli perfekt. Jag vill göra det perfekt. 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 Det finns inte. Jag vet att det inte finns. Och ändå så försöker jag uppnå det. Jag försöker skapa någonting som inte finns. Jag försöker skapa någonting som inte går att göra. Det kanske är dags att sänka kraven. Att våga göra någonting
någonting lite amatörsmässigt. Att våga misslyckas. Att riskera misslyckas, men göra det ändå. För det kommer inte att bli perfekt. Perfekt finns inte. Jag vet ju det. Så jag öppnar för möjligheten att jag kan göra det ändå. Att jag kan försöka. Att jag kan lära mig på vägen. Och att om det blir fel, ja, då får jag göra om. Jag får göra om och göra rätt. Kanske flera gånger. Det kanske kommer att krävas fler försök. Men jag försöker. Jag har bestämt mig nu. Jag kan inte sitta här och vänta längre. Det är bara att köra. Som oftast när jag försöker någonting så får jag ju till det till slut. Men vissa saker kräver lite mer tid, lite mer ansträngning. Men jag är beredd att göra jobbet. Det kommer inte att bli perfekt första gången. Men det är okej. Jag väljer att göra det ändå. Jag väljer att försöka och lära mig. För det är något av det finaste som finns. Att se en människa lära sig någonting. Jag beundrar ju själv sådana människor som tar modet till sig och gör saker. Fast de inte vet att de kommer att lyckas, så försöker de. Och jag vill också göra det. Jag vill försöka. Och skulle det gå riktigt fel, så vet jag att jag kan faktiskt plocka mig själv upp från golvet och försöka igen. Jag har gjort det förut. Och jag kan göra det igen. Jag vet att det inte kommer att bli perfekt. Men jag väljer att försöka. Jag väljer att lära mig på vägen. Och jag kanske får göra om igen och om igen och om igen. Men det är okej. Det är sällan någon lyckas med någonting på första försöket. Men man måste ju börja ta ett steg i taget. Och jag vet det. Jag vet att det inte kommer att bli perfekt. Men det är helt okej. Jag väljer att börja. Känns det bättre? För visst är det så, vi beundrar alla andra människor som faktiskt tar risker, som står på sig och gör någonting som inte de riktigt kan. Och vi gillar att se att det går framåt för dem och att de lyckas, även om det tar tid. Så ge dig själv den möjligheten också. Och se på dig själv, hur du lär, hur du går framåt. Det kanske inte går raka vägen. Men visst är det skillnaden på människor som lyckas och människor som inte lyckas. De som lyckas, de har misslyckats många fler gånger. Så sätt igång, det kommer inte att bli perfekt. Du kanske får göra om. Men testa, ta modet till dig och gör någonting som inte kommer att bli perfekt.